Under lördagen hölls Game for Börje i Gävle, en välgörenhetsmatch i syfte att hylla den otroligt älskade och saknade hockeyikonen. Stora stjärnor såsom Peter Forsberg och Niklas Lindström körde för 3 kronor Legends, medan bland annat Mats Sundin och Kalle Johansson körde i Toronto Maple Leafs veteranlag. Arenan var full av människor som ville minnas Börje, och det samlades även in stora summor pengar till Börje Salmings Ahlstiftelse. För att hedra hans samiska arv fanns artisten Jon Henrik Fjällgren på plats, och samtidigt som Börjes vepa hissades bjöd stjärnan på en magisk jojk. Jon Henrik vackra stämma har berört oss gång på gång, och det är få artister som kan tala lika direkt till ens hjärta som han. Den här kvällen var definitivt inget undantag, och när han tog ton var det många tårar som fälldes. Jojken han uppträdde med heter My Home Is My Heart och har en väldigt speciell plats i Jon Henriks hjärta. Den jojken skapades på ett ställe som jag känner lite grann att där ska min själ få vila den dagen jag lämnar, sa Jon Henrik till TV4 innan uppträdandet. Efter matchen skrev han på sin Facebook och tackade familjen Salming. Tack Bianca och alla ni andra i familjen Salming för det förtroende ni givit mig under en svår period. Igår stod tiden stilla. Jag tror alla som var i arenan och kanske ni också framför TVn för en stund släppte allt negativt i ens liv och bara kände kärlek och värme. Ett moment jag kommer ta med mig i all evighet.